och välkomna till en ny vlogg på min kanal. Idag ska vi göra en sak som börjar bli lite uttjatat nu, men jag ska åka till Elgsäppen och se om jag kan hitta ett skåp till köket. Vi fick köra till en annan loppis, för nu under corona har de bytt upp en tid på Elgsäppen flera gånger. Så man är inte öppen på måndagar längre. Så det är lite tråkigt. Men nu är vi på, det heter loppis framtid, tror jag. Hur det går. Det här är så att du ska få plats på 35, det var så långt. Lite djupt. Ja, det var ju synd. Vi har hittat en kandidat. Det blev den här som vi såg, och den kostade, ska vi se, så sen nu, den kostade 100 kronor, så jättebilligt. Så är det ett hullplan. Jag ska ta och tvätta av den nu, sen i framtiden så tänker jag nog att jag ska måla den. Vad för färg, kanske mörkgrönt eller någonting. Nu så behöver vi ju liksom bara den för att sätta in takorna, så den får vara som den är nu. Så får det bli ett framtida projekt. Så här får det vara så länge, med kaffekokaren där och parrosten där. Det ska ju komma en hylla här sen. Jag tror faktiskt inte jag kommer att behöva måla den heller, för jag tyckte den passar in bra här i denna färgen. Nu är jag massa grejer här. Men jag måste, det är lite städgrejer och sånt. Jag måste hitta ett ställe att ha alla städgrejerna på. Men bordet kommer att vara så här. Så att vi bara har två sittplatser. Och sen när jag köper nya stolar. Ska jag köpa stolar som inte har någon sån här pinne där som slår i bordsbenet. Men ja, vi kommer bara ha två så här, så att här blir mycket utrymme när man typ ska öppna kylskåpet och frysen och sånt. Eventuellt om vi ska ha städgrejerna där. Här har vi liksom inte någonting precis. Den här dörren kan inte hålla sig öppen. Kolla mina palettblad. Den börjar bli riktigt stor och de andra har också växt till sig väldigt bra. Kolla, det här blir bra. Så lite smågrejer här och sen annat där. Men jag är av med grönsåpan. Jag vet att jag använder den när jag städar toaletten, men jag kan fan inte hitta den. Man fick med det, kul. Alltså bara så här, det är liksom, vi går in och private lite där, men det är rätt cash då. Jag ska ta och boka tid till besiktning på vår bil. Det där var inte rätt hemsida. Ja, vi tar tisdag klockan 1. Då var det bokat. Jag ska bara skriva in det i kalendern så jag inte glömmer. Den tredje. Du vet inte vilken sida de svarar på den. Besiktning. 13.00. Jag måste även ringa till CSN. För att jag började ju plugga förra året.
Och så fick jag en utbetalning och sen så fick jag hem ett sånt här brev om att antingen att jag kunde betala tillbaka det tidigare så att jag liksom inte, så att jag kunde få CSN igen. Eller att jag betalade tillbaka det då, eller att jag bara sket i det och så behövde jag inte betala tillbaka det. Och då tänkte jag bara, jag tänker inte plugga. Så jag betalar inte tillbaka det. Så jag måste bara ringa och kolla om hur jag ska gå tillväga när jag ansöker om CSN. Och även om man kanske kan bara betala direkt nu, eller ja, om det går att kompromissa på något sätt. Beskriv vad du vill ha hjälp med så kopplar jag fram dig. Vad gäller ditt ärende? Hjälp med ansökan om CSN. Jag uppfattar inte. Vad handlar ditt ärende om? Ansökan om CSN. Beräknad framtid är 3 minuter. Det är 12 samtal före dig. Jag håller på att göra en sån här kanelbullkaka på 1 minut. Ett recept på TikTok. Oh, gud vad rädd jag blev! Jag hade huvudet jättenära. De behöver nog vara inne lite till. Det här ser ganska gott ut. Skål! Det var gott. Tips till alla. Tips till alla. Jag ska göra något jättekul idag. Jag ska fixa mina naglar. Det är ju lite mer än en månad sedan jag gjorde dem. Och de har alltså hållit skitbra. De... alla sitter fortfarande kvar. Men jag har ju en jäkla utväxt. Så jag ska fixa dem idag. Jag vet inte helt hur jag ska få färg. Jag funderar på att typ ta så här någon sån här typ hudfärgad rosa färg bara. Och sen typ kunna måla med nagellack kanske. Vi får se vad det blir. Och så ska jag göra dem lite kortare för att jag tycker att de här är ganska mycket i vägen. Nu när jag har kommit hem så ska vi faktiskt ta och fixa middag. Den här veckan äter vi taco och nachos-tallrik så att vi skiftar mellan det varannan dag liksom. Det låter lite som det typ ska börja. Det lät som det ska. Ja. Hoppas. Då behöver vi stänga den här bara. Nej, inte för att börja regna. Ja, men det kommer bara säga pang och så regnar det då. Ja, men då kommer man springa dit och stänga. Vad kommer du göra då? Du kommer göra Eller kommer det vara som sist? Vadå sist? Sist, när det regnar in på hela... Nu jävlar vad det regnar! Alltså det kom så här riktig störtskur. Och nu slutar det typ, nej. Oj, det typ haglar. Och nu åskar det. Mysigt. Älskar åskar, alltså jag vill att det så här ska... oska över havet så att man bara ser blixtarna. Men nu är det dåliga vädret på fel sida. Här är min taco. Färs, gurka, tomat, majs och sen crème fraîche och tacosås och ost. Vad brukar ni ha på era tacos? Det känns som taco. Tacos är en sån här maträtt som man alltid äter för mycket av. Matkoma. Ni får ursäkta om ni hör regnet jättemycket, men jag kan tyvärr inte stänga av det. Jag tänkte faktiskt svara på dagens fråga. Om ni vill ställa en fråga till dagens fråga så kan ni bara markera er kommentar med dagens fråga. Så kanske jag svarar på den frågan i en vlogg. 3 saker på din bucket list. Och jag har faktiskt ingen bucket list. Jag tänker att jag kanske ska göra en... när jag får min nya almanacka. Men jag har 3 saker som jag skulle vilja göra eller skulle vilja lyckas med. Det är att jag skulle verkligen vilja satsa på mina sociala medier och fortsätta satsa. För att jag skulle väldigt gärna vilja jobba med någonting som jag älskar. Och det här tycker jag är jättekul att göra. Sen ett annat mål som jag har för mig själv. Det är att jag ska låta mitt hår växa ut
alltså min naturliga hårfärg. Och jag, alltså jag har ju ändå kommit ganska långt på vägen nu. Min naturliga hårfärg går ju typ hit. Så hela den här biten är ju mitt naturliga hår. Det är ju en liten bit, kanske om ett år så kanske hela mitt hår är min naturliga hårfärg. Så det är ett mål och det är så svårt att hålla för att jag är ju väldigt impulsiv och tycker om att ändra mitt hår och jag tycker om att färga håret i olika färger. Så det är svårt att hålla, men jag har stått emot många färgningar nu som jag har. Jag har så här varit på väg att köpa hårfärg och skulle att göra det, men jag har inte gjort det. Och sen en annan sak som jag också har lite som ett mål för mig själv, det är att jag vill lära mig att laga mer olika maträtter och jag vill utveckla min matlagning så att jag kan laga mer god mat. För liksom, jag tycker att jag är bra på att laga mat och min mat är god. Men jag skulle vilja bli ännu bättre och lära mig lite så här små knep till att få maten godare och sånt här. Så det är ju typ tre saker som jag hade haft på min bucket list om jag hade haft den. Jag får skriva in dem sen när jag har min nya almanacka. Alltså jag blev så irriterad. YouTube funkar inte på den här tvn ibland. Jag håller på och planerar lite videos. Men jag har suttit med det här ganska länge nu. Jag behöver en liten paus. Men jag behöver verkligen duscha. Jag vet inte, jag hade fått för mig att jag hade duschat. Men jag har fan inte duschat, jag måste duscha. Jag är så himla sugen på te nu. Så jag tänkte visa er hur jag gör skitgott, jätteenkelt chai-te hemma. Det är så mörkt i vårt kök för det är bara en lampa som fungerar. Och tänker man det här ljusröret. Men chai-teet som jag använder är jättelätt att få tag på. Det är det här. Från Ica. Det här är så gott. Alltså det är väldigt smakrikt. Vi tar en liten påse av den. Och så får det bli en sån här liten fin kopp. Jag älskar att dricka ur fina koppar. Hela upplevelsen blir lite bättre. Såklart ska vi koka vatten. Jag låter faktiskt tepåsen dra ganska länge här i vattnet. Så att vattnet verkligen tar smak av chai-teet. Jag tar i typ en tesked honung. För lite sötma. Till sist så häller jag i lite i-kaffe. Inte jättemycket. Så gott. Men så varmt. Det får faktiskt vara allt för den här videon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera innan du stänger av den här videon. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!